Är det det här då med svenska tigen, som tigen sagt? Den svenska tigen fortsätter tiga. Och jag tror att det där tigandet i sig eh, leder till att nevroser uppstår som man aldrig kan ta itu med. Därför att, om du inte kan formulera dina känslor ens för dig själv, om du inte kan sätta ord på det som är fel eller det du tänker- Ja, då får du aldrig någon distans till det och då kan du aldrig lösa det. Nej. Och Då blir det bara värre och värre och värre. och värre. Och värre. Det är därför jag tror att de springer som tokar efter Greta nu eller genomför en metoo-lagstiftning eller skriker kuklösa åt alla eh, omskurna män, vilket alltså är över en miljard män. Ja, ja, Om och, och man skriker till över en miljard män att de är kuklösa då har man inte förstått hur gatans parlament fungerar. Men eh, om du frågar mig som utomstående betraktare om den socialistiska kristendomen med sina starkt utopiska inslag är en sekt... <laughs> eh, jag tycker att den har i alla fall definitiva sektliknande kvaliteter. Ja, ja. Det tycker jag, JAG tycker det, du men, tycker men, det. Men, men det tror jag absolut inte de håller med om. Men, men eh, jag skulle nog säga att deras metoder är lögn, manipulation, utfrysning de har utopiska, helt orealistiska mål <laughs> och de hänger upp hela sin världsbild mer eller mindre på en förklaringsvariabel. Så den är rätt paranoid. Den är paranoid? Ja, jag till, skulle nog säga det. Då, henrik Grenholm skrev ju i tidning, redan, jag tror det var 1971 så skrev han palestinierna önskar förgöra Israel, helt krossa staten. Det är ett mål vi bör stödja. Va? Alltså och, som och, och, och Carl Enri Henrik Grenholm <laughs> han var alltså fortfarande professor i teologi vid Uppsala universitet när han gick i pension utan att någon hade anklagat honom för någonting 2013. Och han är numera professor emeritus där. Så eh, att det skulle ha hänt något, att Sverige skulle ha gjort upp med sin historia från vare sig andra världskriget eller den här perioden när sossarna polade som mest med Sovjet, det är ren bullshit. Så, på, alltså hur, hur är det bullshit då? Mm. Ja men, <laughs> alltså jag skriver det i den här boken så skriver jag att när man... När man pratar om andra världskriget i Sverige så får man två reaktioner. Antingen så får man den reaktionen som är oförstående tystnad från de som fortfarande tror på nationalmyten den att vi var goda under kriget och att vi på riktigt var neutrala och att neutral betyder att man är god. Eller så får man reaktionen ja men “det där vet väl alla om, så det är väl ingen idé att vi pratar om det”. Och I arbetet med den här boken så upptäckte jag att fram till 1964 så hade det skrivits exakt noll Noll avhandlingar i svensk 1900-tals historia inom den svenska akademin. Noll. Noll avhandlingar? Noll. Så eh, att vi ska ha koll på vår egen historia i Sverige det är <laughs> lögn och förbannad dikt, <laughs> faktiskt. Oh, det här visste jag verkligen inte om. det Fram till 1964 ja, ah. hade det skrivits noll. Och det, ja. det var så med hänvisning till dels eh, säkerhetsläget jag, i jag, världen, alltså kalla kriget precis. pågick och dels att man kanske inte skulle gräva för mycket.